välkomna till denna video. Idag så kommer vi faktiskt göra en vlogg. Och jag ska börja med vloggers. Som är att man filmar, man vloggar varje dag i augusti. Och idag så är det 8 augusti. Alltså Tuva, Johanna och Hannas födelsedag. Men också det, alltså en vecka av augusti är redan gått. Jag kommer inte vlogga, jag kommer bara vlogga 3 veckor. Jag beklagade det här i min förra video. Vi kollade om ni vill se mer. Men alltså, jag kommer då vlogga varje dag i augusti. Och nu fick jag en tag på Instagram. Okej, ibland kanske jag lägger upp 2 dagar än för att videon blir för kort. Men jag ska försöka lägga upp en video varje dag. Men nu har jag i alla fall kommit hem från förut till jord då, som såg min förra video. Jag fick som en Claudias present. För ikväll ska jag ha på en överraskningsmiddag typ på Jensens bofhus eller vad det heter. Med Claudia och massa andra. Och då ska jag fixa en present här. Det kan visa att jag köpte den här. Jag köpte massa eller iPhone-hörlurar. En primer. En mascara från Dior. En sminkborste. Nej, jag ska inte ge. Det här var mascara. Jag köpte den till henne, men den verkar inte jättebra, så jag tar inte med mig den. Jag köpte mascara på dollar så också, men jag glömde kvar den i kassan, så det var lite synd. Men den här pennan har hon velat ha, eller skitlänge, så ska jag ge den till den. Och sen en sån här tumbler, eller vad heter. Och så ligger ett sugrör här någonstans också. Ett par snygga trosor. Och 10 stycken Snickers, för det är hennes favorit. Som inte säljer till limited edition sånt där. Och ska ha massa liksom sån här papper och sånt där. Så, jep. Jag hoppas att ni hör mig, jag typ skriker för att jag ska höra mig, men jag håller på att cykla hem. Och det blåser och sånt, så jag får skrika. Men jag har nyss varit och tränat! Alltså jag märkte att det var en och en halv vecka sedan, eller en vecka sedan. Eller jag tränade ungefär en och en halv gång i jord. Och sen så gjorde jag 20 armhävningar per dag. Men inte, alltså jag tränade inte jättemycket. Känns segt att springa nu, men jag sprang i alla fall 3,3 km, vilket inte så jättemycket, men jag orkade inte ens mer. Och sen körde jag massa fys, för de har ju utegym när jag var tränande. Och nu är jag på cykla hem, och det är typ 2-3 km. Så jag är skitanfådd. Jag sprang just till bussen, och gud, jag ser verkligen ingenting. Men nu ska jag till... fan, hejdå. Står vi här i Matildas hiss och sjunger! Dagens outfit, den här topp från Vera Moda. Och den ifrån kappa! Fan, det är 7 våningar kvar. We're going on a trip to a very long... Aha, jag filmar det. Måste häng. Hej, hej. Alltså, jag är så stelt på... Jag må hon leva ut i 100 år. Surprise, motherfucker! Vill du ha med? Jag vet inte. King. Åh nej, jag är helt smutsig. Tar du? 8. Nej, det är 2. Jadå! Asha, gårdagens vlogg blev skitkort. Jag filmade ännu mycket, what the fuck. Ja, jag fan börjar filma ännu mer nu. Det är bara typ 3,5 minuter lång. Men nu är det i alla fall dagen efter. Och jag kommer faktiskt combinda den här vloggen med gårdagens. För att det kommer bli för kort annars. Och jag lämnade nyss upp en video. Och nu har jag kollat på, kolla ikapp på YouTube. Jag missade typ en vecka. Smillas Beauty här. Hon är lite kikällhåll tror jag, var, eller? Ja. Så att det är nu, jag har besökt benen, head doctor precis hem, vi åkte hem igår natt och ja! Jag var nyss iväg till centrum och handlade lite i den här normpåsen. Jag vet inte hur jobbig jag ser ut, jag har cykeln och allting. Så jag tänkte lägga fram allt nu så kommer vi få se lite en sån här grocery shop haul. Jag köpte inte så jättemycket saker, men jag köpte mjölk. Jag köpte dock igår. Men jag köpte fan mjölk och så lite juice och lite pommes. Massa bananer, lite snabbnudlar. För det är så att de här var goda, så jag ville prova de här två. Och så var det 2 för 12 eller någonting. Nu samlar jag nudlar, kvarg och så här. Jag ska prova att göra sån här chia pudding som typ alla gör på YouTube. Vi har liksom kyckling och sådär i kylen, så det behöver vi kanske inte ha. Pitpanna och sånt. Vi har ju den mesta hemma. Ja, nu har jag varit hemma, kött lunch, tvättat i poolen och helt fyllt på den med vatten, fixat pannan och allting. Och nu ska jag till centrum träffa Ebna!
Fan vad kul. Flyger? Eller så? Den här ska jag ha med dig kväll. Aj för fan. Och så hade jag värsta huvudvärken i morse. Jag är så jävla, vet du vad Milla ska heta? Och sån här Milla? Igår kväll när jag snappade den. För jag har inte wifi. Hon bara, vad sliten du ser ut. På fester. Jag bara, nej. Det har jag inte. Här har vi coolingen. Så jävla coola. Kör Berit. Jag vill också ha moppe. Imorgon ska jag gå moppekurs. Jag är så jävla taggad. Alltså så har jag faktiskt besökt att gå moppekurs imorgon. För jag ska göra moppebil. Men alltså nu måste jag inte bussen i 22 minuter. Life innan moppebilen. Fy fan vad hemskt. Så jag bara går runt i centrum och inte gör ett piss. Och går in och kollar och bara för alla färger är stängt också. Så jävla tråkigt. Jag känner inte. Åh gud, mina ögon är jättestarka. Men okej, i alla fall. Jag känner inte väl många så här klipp i den videon. I den här vloggen där det är bara jag. Men vad heter det? Jag brukar inte filma sånt annars, men jag vill gärna fylla ut den här gången som lite längre. Men nu ska vi åka och träna på ett utegym där jag var och tränade igår också. Så nu fett såhär fitnessbo. Men om det inte är så mycket folk där så kommer jag även att filma lite när jag tränar. Så jag springer någon kilometer eller tre och vad heter det, jag kör så här lite, alltså fys också. Och det är fys jag kommer filma ifall jag filmar. Så jag hoppas jag kan filma och det är inte så mycket folk där. För klockan är ändå 18 nu, men ja, vi får se hur det blir. Alltså fan, jag glömmer alltid med vatten, snö, så jag är törstig. Men nu såg jag filmade det mesta av övningen och jag gjorde så här lite upphopp och sånt där också. Nu ska jag bara hem. Det där var liksom själva fysen, sen går jag och sprang jag också. Och nu såg jag bara där och så sprang jag liksom, vad kan det varit, 200 meter mellan varje maskin. Hör ni siffrorna? Jävla vad heter det låter. Men nu ska jag cykla hem. Fy fan. Så är det inte en vlogg. Hej guys, hey, this guys. Is Rebecca Stash. My name is Rebecca Stash, I mean my moppe car. Alltså jag bara, imorgon ska jag få moppe. Tackar. Ebba? Ja. Nej, skit i det. Vi är med Ebba. Men svara Jossan eller Nia eller? Nej. Ska jag lägga ut det där på Youtube? Hej guys! Du är bara arg. Har du fått den? Vi sitter här mot bilen. Och så bara, what the fuck? Fan, nu hoppar de inte. Just så bara, what the fuck ska man göra du?